Tjena, mitt namn är Henrik Finfist, 17 år, så jag spelar i lite Vetlanda. 2010 var ju jäkligt bra för mig tycker jag. Jag är jäkligt nöjd med mina resultat och det liksom triggar mig verkligen till att göra ännu bättre i 2011. Ja, jag hade ju som ett mål själv då att ta mig till elitserien som nummer 8 och det gick ju väldigt fort innan jag var där och jag fick chansen och jag är elitseriedebut av slut av säsongen också, så jag, just det jag är verkligen nöjd med. Sen att ta poäng i division 1 och jag tog mer än vad jag kunde förvänta mig, så jag är verkligen jättenöjd. Ja, vi är inne i en liten träningsfas nu när vi tränar jäkligt hårt inför nästa säsong och precis börjat få hem prylar till cyklar och ramar, så det ska vi också börja bygga snart. Det är tredje cykeln som ska byggas nu, så det är en av de tre cyklarna som ska rulla den här säsongen. Jag fick ju ett treårskontrakt med Elit Vetlanda och därefter tänker jag bygga teamet. Så är det ju, jag vill ju absolut ha elitseriepoäng och jag vill höja min klass i division 1. Jag vill bli en bättre spirare för rakt över. Vad sa du? Jag låter precis vad ni står. Nej, jag vill inte säga. Kör Nicky. He took me straight to the face, I can't do anything.